Mina kära bröder och systrar, evangelietexten idag hjälper oss att förstå att en av anledningarna varför många familjer är mycket ledsna är vad Jesus bryr sig om. Min son håller att dö, kom och hela honom. Heliga Augustinus tänkte på det som finns i Lukas evangeliet om den änkan som hade en son, den enda sonen, och sonen dog. Och de bar sonen, kroppen, för att begrava. Och när Jesus såg båbärarna så sa han, rådde på det och sa, vänta nu. Och han sa, unge mannen, jag befaller dig stå upp. Och unge mannen började leva igen. Och han gav honom tillbaka till sin mor. Jesus gör det för alla familjer som ber. Ibland vi träffar familjer som lider därför att barnen på något sätt är döda moraliskt. De har ingenting. De följer dåliga människor. De blir alkoholister. De börjar ta drog. Ibland när vi lyssnar till folk utanför kyrkan så har vi att ibland antalet av ungdomar som har befunnit sig i farliga ovanor, att antalet växer. Och man är orolig. Dessa barn kommer från familjer. Och familjerna kan inte vara glada, de är oroliga. Så orolig som den här mannen i evangelietexten. Min son ligger på döden, kom och hela honom. Så vi ber idag för alla dessa familjer. Ibland problemet kommer från föräldrarna. Om föräldrarna är inte aktiva, ärliga kristna, de kan vara källan till varför deras barn följer dåliga människor. Ibland det kan vara att barnen träffar folk i skolan. Men det värsta kan vara familjen. Om föräldrarna är inte bra förebild för barnen, det är mycket svårt för barnen att leva som goda och aktiva kristna. Därför är det viktigt, jag brukar säga det, att kyrkan måste ta familjeliv för lite djupare allvar. Jag brukar säga så här, om en ung man säger jag vill bli präst, kyrkan måste titta mycket och se om han passar. Och sen måste han studera minst i 8 år. Bara att han vill bli präst. Om en ung kvinna säger jag vill bli en nonna, det tar inte kortare än 4 år eller 5 år för att hon blir en nonna. Men om någon säger jag vill gifta mig, de vill inte ha tid att träffa prästen för att diskutera om äktenskapet. De vill titta, det räcker med att träffa prästen 3 gånger. 3 gånger. Och det är ett sakrament. Och därför tror jag att man skulle skapa i kyrkan en skola. Det behövs inte vara som prästseminariet. Men att det blir där ungarna får uppfostran om kyrkans sakrament, kyrkans äktenskapets sakrament. Så att de förstår innebörden av vad äktenskap betyder. Att de förstår att det inte, till exempel här, i det landet där vi lever, de som gifter sig
Statistiken säger att ibland det är upp till 70% som skiljer sig inom 3 år. Det är därför det är viktigt att vi hjälper de som ska gifta sig att lära sig om kyrkans lära om äktenskap. Det är nummer 1. Och att de, eftersom de förstår vad äktenskap betyder, att de uppfostrar sina barn ordentligt. Så att man säger inte till Kristus, mitt problem är mina barn. Jag har högt blodtryck på grund av mina barn. Jag är döende på grund av mina barn. Den här mannen var mycket orolig. Och källan till hans orolighet var hans son som låg döende.